första regionfullmäktige efter sommaren, 24 september. Sommaren kommer väl att diskuteras. Det har gått ganska bra i vår region. Men de frågorna som finns på dagordningen handlar mycket om kompetensförsörjning. Vi kommer att rapportera vad vi kommer att göra för att klara vår kompetensförsörjning framåt. Lite debatt om klimat och miljöfrågor blir det också från motioner. Och sen kommer vi också att kontrollera hur de samordningsförbund vi har skött sig under förra året. Det vill säga de som samordnar arbetet med långtidssjukskrivna och långtidsarbetslösa. 24 september, nytt fullmäktige.